Jajamensan, vi befinner oss i Tyresö i Bollmorahallen. Birk äter hockeypulver och jag värmer upp brasiliansk jiu-jitsu. Alla i klubben, de har tävlat hela året massor, tagit medaljer och jag har blivit inspirerad. Så nu är det dags. Nu ska även jag tävla. Får se hur det här går. Jag vet inte vem motståndaren blir. Men Birk kan ha gett mig lite råd. Vad ska jag göra med motståndaren? Brotta ner han. Exakt. Jag ska försöka följa det rådet. Over and out. Snart dags för att gå in i ringen och möta motståndaren. Var med. Hej Patrik! Där, packa ihop honom. Där då. Där då. Jag passerar. Passerar. Där. Där. Ja. Där, kontrollera. Lugna till. Lugna till. Kontrollera. Kontrollera Patrik. Nu borde du ha fått poäng. Där då. Kontrollera där. Du stannar kvar om du har bra läge. Du stannar om du har bra läge Patrik. Hoppa till henne! Där då, gard! Såja, bra! Håll honom där nu, håll honom där! Ja, Patrik, stanna där nu, stanna där! Bra! Kontrollera! Lugna till, Patrik! Där, du har det här! Stanna högt ner och framför sig! Låt han inte plocka in dig, Carl! Där, stanna kvar där nu! Stanna kvar där, Patrik! Där, stanna kvar! Jobba på styrkan! Jobba på styrkan, det är för kraftigt! Andras där, Johans här! Här är jobbanden! Här är jobbanden! Banden! Bra! Bra! Följ inte med! Där då! Stanna där! Jobba bort han! Vänd emot honom! Vänd emot honom! Blockera fram! Blockera högt, blockera axel! Blockera axel! Stanna kvar där! Blockera hans högt och så bygga in med knäna där! Bra! Fram till 1 minut
komma upp. Försök att komma upp. Det där är ingen fara. Ta några djupa andetag och explodera nu. Gör vad du kan. Jobba bort han. Försök. Jobba. Du måste komma loss därifrån. Bra Frans. Blockera honom. Ge honom inte 10 sekunder. Han har ingen sider. 10 sekunder. Tajta till nu. Hjälp dem bort nu. Tajta till där. Tajta till. 2 sekunder. Ja, Patrik! Jag tänkte